Hallå hörni, for good luck, håll in escape. Ja, jag vet. Nej. Alltså det låter som man sitter precis bredvid en jävla 500 pounders bomb. You know what, fuck you, takes your American embassy. Oj. You know what, fuck you, takes your virgin. Oj. If one fucking virgin. I accidentally killed teammate, I'm sorry. Men oj! Nej! Jag råkar göra sen! Men Nej, okej, wallbangad. Men oj! Men Liam, vänster! Men tyst! Ta Mustafa! Don't spray my Mustafa! friend! Placet! Det är global placet! Mustafa! Nej! Mustafa, nej! Vänta Liam, jag ska belöna dig innan du pikar. Pika inte. Jag ska ge dig... Men Liam, jag vill ge dig lite problem. Pika inte då! Kom här, vänta. Damn, Liam couldn't handle that head. Kolla in den här jäveln. Jävlar! Why man, why? Han fick ju panik, han bara kastade i mig, oj. What are you doing? Sam, de skjuter AVP överallt och du bara... Alltså vad är Bredvid H, bredvid F. Nej men vad är det där då? Vad fan, varför lämnade han i motståndarlaget? Drink chug-jug. Rotate loot lake, man. Storm is coming man, you need to run. Wow! Oh jävlar! För att de kunde inte bestämma sig Reloada! vilken som ägde en madrass. Oh shit. Okej. Men you need to plant the bomb. Plant! Save Ori! Du har inte ett kit ditt jävla Planting! Du har inte ett kit. Ja men han vill gå! Fuck, I tried, I'm very bad at hacking the bomb. Folk fan. It's like ice cream. Get the fuck out of my property. Mustafa behind! Det funkar. Oh, it was dog again, I'm sorry. Det funkar. Du förlåt! Dog came into my room, I hear steps, I'm like, oh, Jag fuck får inte you. göra något mycket mer damage. Oops. Så jävla dålig Liam! Jag får inte göra något mycket mer damage. Ja, men vad fan, ja. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jimmy Åkessons fråga, vad menar ni med järnrörsskandal? Helvete. Field tested. Minimal wear. Field tested. Ja, men då kan du ju få en rätt så vettig float på den du tradar upp. Ja, men det måste vara värd typ minst 0,65. Ja, men ja, vad fan, det är inte klick. Kolfiber! Den där håller genom värme och kyla. Flash kill. Det är som hörde! Aha! Oj, en här rått. Jävlar. Men helvete! Eller va? Vad hände? Vad vann jag? Scammad, sitt ner. Sämst, du fick Nej, ingenting. Oj. Fy fan! Admira Thunder Pussy. Någon annan med förslag? Någon annan i klassen som kanske inte är ett complete retard. Do your